Då sitter jag här sammen med en strålande förnöjd Ida Olufsen Rud, ja, som fick en fjärde plats i vilken höjdklass var det? Minus 1,69. Du är kämpeglad? Väldigt glad. Kan jag starta med att fortälla, för du har ju en del utfordringar sånn, i vardagen. Ja. Fortell. Jag har ju ME, något som det heter kronisk utmattelsesyndrom. Och det har jag haft i 10 år cirka. Så för 5 år sedan så var jag helt sängliggande och måtte ha hjälp till att laga mat min och måtte ha hjälp till att duscha och klarte inte duscha själv då. Men var det något som kom bara krypande eller kom det helt plötsligt? Den vet inte varför jag har fått det. Det kan vara kyssesyken, det kan vara psykiska ting, alltså de vet inte annat än att kroppen min orkar inte mer så den skrudde sig. Rätt och slett. Så är det något som man kan bli av med eller är det något som du måste leva med resten av livet? Det är något jag måste lära mig att leva med. Mm. Så det. Och för de som inte vet helt vad ME är, kan du fortælla lite hur det står ut? Ja, det är ju en utmattelsesyndrom, så det betyder egentligen att jag stora delar av dagen kan ligga och sova. Uansett hur mycket jag önskar så orkar jag inte, så någon gånger så kan jag ligga i soffan och få med mig allt som sker runt, men jag klarar inte att göra något annat än att ligga där rätt och slett. Ja, du är så sliten så du sover egentligen då. Och så har man fruktligt mycket smärtor i kroppen och som kommer av det då. Och det är liksom inte någon medicin eller något man kan ta? Ingenting. Det är man rätt och slett bara man måste lära sig på många måter att leva med det. För att man klarar inte att upprätthålla något socialt liv. Så ja. Är det så att det går i perioder, att det går upp och ned, eller är det alltid samma? Det går upp och ned, men jag har blivit väldigt flink till att veta vad jag ska göra för att jag ska kunna hålla det stabilt. Då. Mm. Men det är klart, det betyder ju då att jag har ju inte något socialt liv. Fitnessen är det jag har. Det är snack om hur många gånger vänner orkar att spöra när du alltid säger nej, ikke sant? Ja. För att det klarar jag inte. Jag lägger mig klockan 9 varje dag om det helg eller ferie eller ja. Mm. Så det med nedstängningen och sånt och coronatiden, det har liksom inte varit någon problem för dig då? Eller sån social distansering, tänker jag. Nej, det sociala är jag klart kämpfin, för detta har jag övd på i 10 år snart. Ja, ja. Så nej, så det var egentligen grejt. Jag har akkurat den tingen klarte jag bra. Ja. Och nu du har ju konkurrerat tidigare. Mm. Två säsonger. Ja, och så skulle jag ju konkurrera i vår egentligen. Ja. Mm. Så jag har ju nästan varit på uppkörningen sedan oktober i fjol då. Mm. Du sa till mig då att den här uppkörningen har gått så gott som smärtefritt i förhållande till de andra. Ja. Vad har skillnaden varit? Jag har nog hatt med mig hodet mer nu. Jag har slappat, jag har njutit hela processen. De andra gångerna har jag nog stressat lite mer och när jag stressar så blir jag i vart fall sliten och då jag har liksom inte orka. Så nu har jag på en måte, men det som är lite rart är att när jag är i uppkörning så är jag friskast. Det är ju efterkant jag blir dålig. Okej. Okay. Mm. Är det på grund av kosthåll eller just det att du har? Jag fungerar mycket bättre när jag spiser. Med en gång vis jag spiser socker så får jag smärtor och då får jag inte sova. Och när jag inte får sova så fungerar inte det så väldigt bra när det egentligen bara är det jag gör i löpet av en dag då, bortsett från jobb och träning. Så men som nå efter konkurrensen då du har lust att spisa en massa socker och bollar och choklad och det som är. Då spiser jag och så kommer de smärtorna och så må jag jag har fri imorgon. Ja. För att komma och hämta mig, klara att hämta mig in. Ja. Så jag har tagit mig fri. Så nu vet du att nu får du liksom då, du får igen det som du spiser nu på en måte då. Ja, för det är ju det som är att många tänker ju, ja men du kan ju slappa av imorgon för exempel. Jag kan ju inte det. När jag väljer att göra något idag så får jag igen för det. Och hur länge sitter du idag? Kan sitta kanske 2 veckor som jag är sliten. Åh, så pass. Åh, fy fader.
Men hvordan er det, eller hvordan funker det i forhold til jobb og sånn? Jeg er nok heldig med jobben min, for jeg er jo lærer. Men jeg jobber på liten skole, så jeg har 9 elever til sammen. Og da er jeg kontaktlærer for både 4. og 5. klasse. Riktig. Og så har jeg fine arbeidstider. Jeg begynner 8:30 og er ferdig 13:30, 14:30. Ok, så du har korte dager da? Ja, for å kunne få det til. Skjønner. Så även om du har en dålig dag då, så klarar du att pina dig igenom jobben på en måte? Ja, jag gör som oftast det, och jag är väldigt heldig med de eleverna jag har. Jag kan se att idag så är jag sliten, och där kan de hysa på varandra. Jag är sliten idag liksom. Ja, så. Ja. De tar det pent med deg. Ja, ja. Jag är väldigt öppen om att jag har den sjukdomen då. Sån utenom det, hur har denna uppkörningen gått? Som eller har du liksom gjort något annat annledes med kosthåll eller med träning i förhållande till vad du gjort de andra gångerna? Nej, jag hade ju Jesper förra gången stilt också, men jag har ju ligget betraktligt mycket högre på kalorier denna gången. Okej. Okay. När vi startar någon gång så är nästan ligger dubbelt så högt på kalorierna. Så jag har varit heldig och jag har fått spist mycket. Och så har jag gått cardio cirka en timme var morgon, men det har varit väldigt grejt. Jag har liksom följer det har gått väldigt, alltså jag kämpar som alla andra och var så det, men kontra de andra uppkörningarna mina då, så har det varit en väldigt fin uppkörning med huvudet mitt och kroppen min, och känner att jag på något sätt har fått det till då. Hur har du kommit till konkurrens idag? Var du skikligt nervös innan, eller gläder du dig bara att komma på scenen? Nå gleder jeg meg bare, for at jeg har jo vært veldig redd for at det skulle skje et eller annet som gjorde at vi ikke kom på. Og det har jeg vel egentlig vært helt fram til morgenen i dag. Så når jeg gikk på, så jeg var bare så fornøyd med at jeg fikk lov til å være her, og endelig så liksom skulle jeg... Ja, du strålte. Ja, så bare at jeg kom på scenen var jeg kjempefornøyd. Og så når jeg fikk finale da, så tenkte jeg at nå dør jeg. Men... Så. Du är förnöjd med placering och det? Ja, jag är kjempefornøyd. Ja. Och nå vidare, har du satt någon planer vad som sker framöver i förhållande till konkurrenser och sånt? Nej, det har jag inte. Du är inte färdig i vart fall? Jag är inte färdig, och jag kommer aldrig att bli färdig heller. Så men jag har inte någon plan. Jag ska bygga. Det vet jeg at jeg skal, og det, jeg gleder meg til det. De andre gangene så har jeg alltid hatt, jeg er så opptatt av struktur, så hele livet mitt er planlagt mange år fram i 10 omtrent. Så jeg har liksom alltid visst at nå skal jeg dette, nå skal jeg det, og nå skal jeg gå av for første gang uten å ha noe plan. Så der får vi se. Det går vel bare noen dager så har du lagt en ny plan, tenker jeg. Ja, det er nok det. Hvordan blir det? Blir det noen spesiell feiring i dag, eller blir det bare å spise så mange boller du orker? Vi skal spise på... Ja, jeg skal ha hamburger i hvert fall. Så... Ja, det blir det, så jeg har kjøpt donuts. Gratulerer med fjerdeplassen, og kos deg masse med resten av dagen. Takk.